Vi närmar oss Sveriges varmaste plats. Svenska ståltillverkaren SSABs anläggning i Luleå. Här jobbar 1200 människor dag och natt med att tillverka stål till hela världen. Jättevarmt och skönt. 2 miljoner ton per år blir det. Och det känns att det går åt enorma mängder energi. Det är ungefär 1500 grader varmt. Så vad händer egentligen med all den här värmen när den har gjort sitt i masugnen? Det vanliga svaret i många andra länder hade varit ut till kråkorna, upp i atmosfären. Men hur rimmar det egentligen med den globala uppvärmningen och med att energi börjar bli en bristvara i världen? Inga problem alls. Nej, precis. För i Sverige gör vi inte som vanligt. På stålverket fångar vi upp spillvärmen och skickar den till ett fjärrvärmeverk. Där får den värma upp vatten, som sen pumpas ut i underjordiska rör till hela Luleå. Rören blir smalare och smalare och letar sig till slut upp i hundratusentals vanliga värmeelement. Så värmer sig små och stora Luleåbor med smält stål, till exempel på den här förskolan. Och så sparar fjärrvärmen el och olja, samtidigt som den återvinner våra gemensamma resurser. Någonstans djupt inne i den småländska skogen råder en febril aktivitet. Träd ska bli till verandor, staket eller som just i det här fallet, kaffebord. Men vad händer egentligen med allt det som inte blir ett bord? Allt som blir över. Till exempel alla grenar och toppar, eller grot som det också kallas. Lämnas det bara som skräp i skogen? Nej då. Nej. För även om stammarna är det mest värdefulla så har grot också ett värde som energiresurs. Allt det som blir över när man producerar virke, barken, fliset och spånet är en resurs. Och vi måste hushålla med våra resurser om världen ska fungera framöver. I Sverige har vi hittat ett smart sätt att göra det. Vi kallar det fjärrvärme. Här på sågverket samlar man alla de här träresterna på jättelika högar. Sen skickas de till ett lokalt fjärrvärmeverk. Och det blir mycket det. 5-6 högar i veckan. Hit kommer alltså alla dessa rester från träd som fällts alldeles runt hörnet. Här får det hetta upp vatten som sen rinner genom rör och element och sprider värme i hela Bodafors. Som på det här möbelsnickeriet till exempel. Det heter Bordbirger och har funnits i 3 generationer. Från Birger till Billy och nu Kent. Företaget får nu både sitt virke och sin värme från samma träd. Det är inte bara bra för Kent och hans snickare, utan för oss alla. Eftersom det sparar på våra gemensamma naturresurser. Kalmar har alltid varit en stad av nationellt intresse. Kalmarunionen, Kalmarkriget, Kalmar slott och nu Moskogen, som trots sitt namn inte är en skog alls. Det är istället Kalmar Energis innovativa kraftvärmeanläggning. Kraftvärme kallas det för att man passar på att producera både el och värme av samma energi, vilket är betydligt mer effektivt än att göra det var för sig. Bränslet består av skogsrester från trakten, toppar, flis, bark och stubbar. Efter förbränningen återförs askan till skogen för att återbörda näringsämnena. Allt i ett enda kretslopp.
Mer värdefulla virkesdelar från traktens skogar används av Fjärrs golvfabrik. När de tillverkar sina golv blir det en hel del träpulver över. Sån här, tusentals ton om året. För att inte heller det här ska gå till spillo har Kalmar Energi ett samarbete med golvfabriken. Så när det blir riktigt kallt och skogsresterna inte räcker får pulvret fungera som bränsle. Dels för att värma upp varmvattnet i kalmarbornas bostäder och kranar, men också för att värma naturgräsplanen på stadens stolthet, nybyggda Guldfågeln Arena. Den är nu spelbar nästan året runt. Här jublar kalmarborna för förnybar värme. I Sveriges körtätaste stad går det åt mycket medicin för hesa halsar. Men vad händer egentligen med all medicin som blir över? Och inte bara i Uppsala, utan även i resten av Sverige. Det allra viktigaste är att den inte hamnar i naturen, där den kan rubba den känsliga balansen och skapa resistenta bakterier, vilket den riskerar göra om du spolar ner den i toaletten eller slänger den i soppåsen. I Sverige har vi ett system där du istället kan lämna in den på ett apotek. Och där vet de precis vad de ska göra av den. Nämligen värme. För i Sverige har vi även en smart idé som kallas fjärrvärme. Och på Fjärrvärmeverket blir gammal medicin till ny värme. Det här är sjukt mycket läkemedel. Och all den här medicinen används för att värma upp vatten. Vatten som sen pumpas ut i rör som sprider värmen runt om i Uppsala. Läkemedlen förbränns vid så höga temperaturer att dess beståndsdelar faller sönder. Alltså här, det här det renas. Och dessutom renas röken effektivt från farliga ämnen. Så kan alla körer fortsätta sjunga stadens lov. Som här, vokalensemblen Uppslaget. Det måste vara skönt att veta att hostmedicinen inte bara hjälper deras röster, utan också värmer upp staden och dess invånare. Och att det sparar våra gemensamma naturresurser. I Södertälje finns den. Sveriges mest kända garageport. Det var mot den här som vår största tennislegend stod som liten och nötte tvåhands backhands från morgon till kväll. Men vad händer med en gammal port när den slängs? Och vart har allt annat begagnat trävägen? Några kilometer därifrån, i Igelsta, ligger Sveriges största bioeldade kraftvärmeverk. Där minskar man Sveriges koldioxidutsläpp med cirka 75 000 ton per år, jämfört med om man använt samma bränslemix som tidigare. Det motsvarar ungefär utsläppen från 25 000 bilar. Här har de den senaste tekniken för att skapa el och värme av allt från skogsrester till returträ. Hållbart och spara resurser. De begagnade trävarorna innehåller inte bara gamla fina minnen, utan även en del obehagliga. Mycket har varit målat, nedklottrat eller impregnerat. För att ta hand om dessa krävs det en strumpa. Det verkar kanske inte vidare högteknologiskt, men det här är inga vanliga strumpor. De är ett slags superfilter som filtrerar röken ren. Såna här, de är jättelånga. Ja, 10 meter faktiskt. Och här har man över 3000 sådana filter. Värmen från det brända träet hettar upp vatten som sen leds iväg i rör för att värma stora delar av Botkyrka, Huddinge och Södertälje. Ett av rören går hit. Vi befinner oss rakt under Sydpolens stora badanläggning. Tack vare den stadiga värmeleveransen är det alltid 28 grader i vattnet året om. Och här ligger någon och skvalpar i värmen från en gammal hoprasad altan. Eller kanske från ett gammalt träracket.
I Köping lyser spänningen helt med sin frånvaro. Här händer inte något. Men det är bara på den här åkern. För bara en bit bort tillverkas sprängmedel. Fabriken tillhör företaget Yara som levererar teknisk nitrat för sprängmedel till över 70 länder i världen. Men bara civila sprängämnen till gruvor och tunnelbyggen. Vid tillverkningen skapas stora mängder värme som tidigare bara försvunnit ut i luften. Den här är sprängfylld med värme. Men inte nu längre. Nu samlar Norsa Fjärrvärmeverk in spillvärmen och använder den istället för olja för att värma upp köpingbornas varmvatten. Men värmen räcker även till KB-hallen. Här springer basketlaget Ulvi omkring och svettas i bara linnet. Och det är alltså med hjälp av sprängmedel. Det är därför jag är så explosiv. Och på åkern händer fortfarande ingenting.